mina vackra damer. Jag trodde ni skulle få en liten spontan applåd från er vackra damer här ikväll. Jag känner att jag gör bort mig lite när jag tar ansvar att köra det här talet själv, men vi får se hur det går. Att jag ikväll skulle dra massa skämt, det har jag så länge bestämt. Varför skapade Gud mannen först? Det är för att jävla vi är störst. Men ni kvinnor vill inte detta höra. För ni vet, Gud har inget annat att göra. Ni har en blick som är skön och varm. Jag skulle vilja dansa med vars kvinna under min arm. Jag har med dem mitt pill klistrat och knåpat. Men ni tjejer är fortfarande en gåta. Så varför håller du dessa kvinnor så kär? Det enda de gör, det är att sälja till det här och här. Du är inte stor och inte stark. Men ibland brukar vi gå runt i en park. Ni är hej och skepp och hoj, lika goda som solosvimade boj. Ni alla kvinnor här inne kommer aldrig att försvinna ur mitt minne. Så dessa kvinnor är som sagt en gåta som vi män aldrig kommer förstå oss på. Men det kanske är ganska bra ändå. För tänk om vi skulle förstå varann till punkt och pricka. Då skulle väl alla börja lika. Jag utbringar dig en skål. För utan er skulle våra hjärtan bli ett hål. Vi skålar för att finna som vi ikväll hoppas finna.